Wow. Fick mycket i vägen. Vad vill du? Vad vill du? Den här gamla runke kom till användningen då. Ja. Eller ja. Det vet vi ju inte än. Men... Nej. Han dög inte till någonting annat. Nu fan var plogbil. Ja. Ja. Plogbil. Plogbil. Klart det måste vara en Impreza. Alltså... Med kalsonikkylare. Så det är ju kalsonikimpresan som plogbil, vet du. Mm. Här sitter inte pengarna. När man till och med bokar hemkörning på bilen när man köpte den, vet du, då, ja, då har man kapital, vet du hur. Nej. Det var oekonomiskt att köra Legacyn. Ja, faktiskt. Något tragiskt. Vi har varit inte ens klar med bränsle. Nej, det var 40 liter på 3 timmar eller någonting. Mm. Det var konstant sotpelare ut genom huvuden på den där jäveln. Det var svårt att köra den på lågvarv. Ja. Den är inte riktigt byggd för någonting under... 4000. Ja, precis. Allting under 4000 RPM, det var bara... Det var fet glam. Det var ryckigt som bäst. Ja. Så att, vad hände när vi körde över 4000 varv? Ja, vi var ju marinerade. Ja, jag hade lika mycket rök in i bilen som vi kom ut i de magetrören. Det var mycket som kom igenom magetrören. Eller du? Jag vet inte, har någon av de andra nästan orkat trean? Nej, inte på sånt där underlag. Nej. Aldrig. Nej, vad var trean full smet med den här. Wow! Jag vet hur mycket dubbelturbo på nästa tonen. Mm-hmm. Det funkar ju bra. Tryggt. Då kör vi compound kit då. Kan vi börja med att få de två som sitter där och inte bli som en oljekanon när man faktiskt kommer på laddryck? Han kommer ju aldrig börja rosta på torpeden. Nej, jävlar den torpeden är rostskyddad nu, dra åt satan. Jag undrar om en del av bränslet som Ian kanske var Ian när jag fick han. Det är nog mycket möjligt, så kanske bara... Luktar inget gott, Jan, i alla fall. Nej, han luktar väldigt illa. Hallå, kamrat! Hallå! Har du kanske inte stå i snuva? Är han inte stark? Kolla nu när de glömmer att flytta de där däcken. Det tror jag var drivknuten. Jag menar, han knackade han också. Jag snodde ju drivknuten från den här alltså, för att sätta på Legacyn. Ja. Och sen behövde vi den här, då var vi tvungna att sätta dit den dåliga drivknuten i. Ja, det var så länge jag håll. Ja. Jävlar vad den där drivknuten klattrar. Det blir ju fint som helst. Syns förmodligen inte på kameran, men det blir jävligt fint. Ja, nu är vi ute igen på VP Ice Racing Track version 0,1. Vi har som sagt gett upp på Legacyn och hittat någon användning för den andra Subaru som jag köpte. Så vi bultar plogen på den då, förhoppningsvis går det lite billigare och smidigare. Så planen för idag är att faktiskt ploga upp banans fullbredd, för vi hann inte riktigt göra det förra gången innan plogen gav vika. Alltså vi ska väl ha haft en bilbredd till på banan innan vi är nöjd. Då är han ganska precis 10 meter, vilket vi känner är minimum för en isbana. Problemet dock är att vallarna har hårdnat till lite grann. Det var ganska hårt skare senast vi var ute också, men de var inte så illa efter man hade kört söndagen. Men nu är han till och med lite halvjobbig att köra sönder, förmodligen för att vi har plogat upp han så han är dubbelt så tjock som han var från början och sen har han fräst på ännu mer. Så Tim far runt och försöker gräva lös ena sidan banan då liksom. Och så kommer Jocke med plogbilen och försöker ploga bort det som han har slagit sönder. Så det är bara att tuffa på, vi får se hur det går. Så planen är ju lite ordentlig iskörning i helgen, bara vi hinner ploga klart det här då, så då satsar vi något tragiskt hårt på lördag, för det är, ja, det är typ den 18 februari eller någonting idag, så att det är inte mycket tid kvar innan isen försvinner, och som sagt den här isen brukar i regel vara jävligt dålig, så vi får helt enkelt bara köra 110% de få gånger vi får köra istället.
Det är för jävligt. Fan, vi tappar vikterna. Vi såg det och tänkte, fan det luktar bränt gummi. Och det, ja, jo det. Det blir det när man kör med vikterna under bilen. Fuck! Nej, det går faktiskt jävligt bra. Vi håller på att skata upp det på. Nej, sen är vi nog klar för idag. För då är banan färdig. Så att... Jaha, okej. Okay, ja, men då... Okej, ja men jag gör så. Ja men det blir bra det. Hej. Helvete! Fy fan vad han plogar! Ja jävels fiffig plog. Yes, about 125 years ago, Samuel Morse invented the telegraph, a way to send code messages over an electric wire. The code was made by using different clicks for each letter of the alphabet. First message sent over 40 miles of wire was, "What hath God wrought?" The telegraph was, and still is, wonderful.
Vad i helvete har hänt här? Bokstavet glug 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 glug. Vad hände? Min turbo. Åh oh, jävlar. Ja, gick här nu. Efterbliven. Får du truta på mig? Nej, han får inte. Åh. Åh, Audi bra bil. Det är